think about the war in other nations. How would it be if you were in that position? Do you really think that you could throw away your person? There was nothing left to survive. A mighty captain walks around a border. Why don't you teach us that or make this disorder? It could be so much better than it is today, but we all have to decide and try. Why don't the world unite to be one big country? Why do we have to fight by always so blind? We all have right to exist. Do you believe in the opposite? No matter where you come from, we should be one people. But if you refuse, the platoon can be something you haven't found. You really know it's wrong. It's wrong. But there's nothing you can do when you're alone. But if we unite, we can change all the things that we want to Life return. It's all awakening. Life return.
Hey, brother,
Scarlet travel far.
börja växla ord. Och hans hjärna var enorm, så han byggde sig en värld av krig och av hat, där alla stått med svärd. För i helvete kan Gud vara god, när han skapar en människa på en jord. För i helvete kan Gud vara god, när han skapar en människa på en jord. Många tusen år med människor på vår jord, var det bara ett fåtal som verkligen förstod att den gifta gasen fördör vår miljö, och krig lika så döda för och för. Och jag kunde vakna upp ur min sömn och märka att det hela bara var en dröm. Och när jag vaknade ser jag inga människor i min värld, och jag är en fågel som flyger iväg. Hur i helvete kan en Gud vara god, när han skapar en människa på en jord? Hur i helvete kan en Gud vara god, när han skapar en människa på en jord? Hur i helvete kan en Gud vara god, när han skapar en människa på en jord? Hur i helvete kan en Gud vara god, när han skapar en människa på en jord? Big dicks on bad dicks.
Yeah!
Sanden som har vunnit. Bäst och bo så hemorrojd. Bäst och bo så hemorrojd.